Hej allihopa! Idag är vi tillbaka med en ny astrologivideo. Idag ska vi göra någonting som vi tycker är väldigt spännande. Vi ska nämligen prata om våra 7 chakran och deras koppling med olika planeter. Och det här är någonting som vi tycker är väldigt intressant och det här är någonting som vi använder mycket i vårt arbete, just att jobba med healing och att jobba med astrologi. Så det här är en otroligt spännande del att sätta ihop på det sättet. Så missa inte det här, och om du har hittat hit precis så blir vi såklart väldigt glada om du prenumererar på vår kanal så att vi kan nå ut till fler människor. Och glöm inte att trycka på gilla-knappen om du tycker det här är bra. Vi ses strax. Så idag ska vi prata om våra 7 chakran och deras koppling med planeter. För det är ju så att vi kan ta hjälp av det här när vi jobbar med våran födelsekarta för att se och komma åt blockeringar. Så det här är ett väldigt bra sätt att titta på hur det ser ut i din födelsekarta och hur det här hänger ihop med dina chakran och därmed din hälsa, det kan vara ekonomi, relationer, livsenergi, gåvor och så vidare. Så det här är ett fantastiskt redskap för att kombinera de här olika delarna för att verkligen få fram väldigt kraftfull och viktig information i födelsekartan. Vi kommer inte gå in så mycket på just våra olika chakran idag. Vi har gjort flera videos innan om det här, så vill du veta mer om vad våra olika chakran står för så kan vi lägga upp en länk i informationsfältet där du kan titta mer på det först om du känner att du vill fördjupa dig lite mer i den delen. Men det är ju så att vi har våra 7 huvudchakran i kroppen. Vi brukar också jobba med några andra chakran, men vi kommer inte ta upp dem här idag, utan vi håller oss till våra 7 grundchakran, eller våra 7 huvudchakran. Så vi har våra chakran i kroppen som är extremt viktiga och de utgör en stor del av våran energikropp. Och det är våra chakran som hjälper oss att förmedla och också lagra och ja, det är i alla fall våra energicenter som hjälper energin att flöda genom vår kropp. Så det här är såklart en väldigt viktig del i sig. Och när vi har obalans i våra chakran så kan det ofta visa sig både i kanske fysiska besvär. Varje chakra är kopplat till olika delar av kroppen. Men det kan också visa sig på andra sätt genom obalanser i olika delar av livet. Vi jobbar jättemycket med chakran och det här är någonting som vi har också tagit upp otroligt mycket i, som sagt, andra videos, i klientarbeten, också skrivit mycket om det i vår bok, just för att det är en så pass viktig del, tycker vi, i det här healingarbetet. Så vi har som sagt våra chakran, energin flödar genom våra chakran och energin flödar både ner i våran kropp och upp i våran kropp. Och när det gäller energin som flödar upp i våran kropp genom våran chakran och ut här uppe i kronchakran, så handlar det väldigt mycket om frigörelse. Liberation, att frigöra sig från gammalt, och det här hänger också ihop med det här med kundaliniresning och så vidare, att vi får energi nerifrån som hjälper oss att rensa och rena och få ut gammalt i våran kropp som inte längre hinner oss på våran själsliga resa. Medan energi som kommer in uppifrån flödar ner och hjälper oss att manifestera saker här på jorden. Så vi får ner livsenergi, och när det är balans i våra chakran så kan vi också på ett lätt och smidigt sätt också manifestera den här livsenergin i praktiska saker runt omkring oss. Som ni märker så är det här såklart väldigt viktiga processer, och det är få här på jorden som kanske har balans helt och hållet i alla chakran, men det är viktigt att veta att den här energin är livsviktig och att det är otroligt värdefullt att verkligen jobba med sina chakran. Vi kommer också ha, i samband med det här, så har vi ett erbjudande kopplat med det här just den här veckan, där vi tittar på just ditt chakrasystem, både genom att känna in intuitivt vad det kan finnas för obalanser och vad du kan titta på för att förstärka dina chakran, men också där vi går in och tittar just på hur det ser ut i din födelsekarta kopplat med dina chakran och olika planeter. Det här otroligt spännande, så tycker jag att det här är intressant och vill förstå det här bättre, så
så finns det också information om det längre ner. Vi kommer ta upp lite grann idag om varje chakra och vilka planeter som är kopplade till de här chakrarna. Vill du veta mer, eller om du känner att du vill kanske ha en djupare förståelse kring hur du faktiskt kan jobba med det här i kartan eller förstå det här på ett djupare plan, exempelvis kopplat med aspekter och sådär, så är det så att vi kommer göra antingen en del 2 där vi tittar på de här sakerna djupare, eller så kommer vi ha ett webbinar. Så nu är det din uppgift att skriva vilket av de här du önskar. Så känner du att om det här är spännande, jag vill veta mer. Jag vill veta mer om de här kopplingarna med chakran och planeter. Jag vill veta mer ingående. Jag vill lära mig att se hur man kan tolka det med aspekter och så vidare. Så skriv bara en liten kommentar att du önskar en del 2 eller ett webbinar. Så vet vi lite ungefär vad ni känner att ni vill ha. Yes, nu ska vi köra igång och vi börjar med rotchakrat såklart, som är längst ner. Och planeter kopplat med rotchakrat är Pluto och Mars. Pluto och Mars. Det kommer vara så att vissa chakran har koppling till flera planeter och vissa chakran har koppling till en planet. Det är också viktigt att veta det, att det här är ett ramverk. Det är en guidning. Det är ingenting som är en absolut fast sanning. Det går in lite varandra, så energin kan gå in i varandra, och i det stora hela så hänger ju allting såklart ihop. Men det här är för att urskilja lite mer specifikt vilka planeter som har koppling just med vissa chakran extra mycket. Så om vi tittar på Mars först och främst. Mars är ju planeten för vårt fysiska mycket. Det är också kopplat med just våran fysiska överlevnad. Det är kopplat med våran jordning och våran grundning. Så för att vara i balans här på jorden så behöver vi vara jordade, vi behöver vara grundade och stabila. Vi behöver ha helt enkelt koppling med jorden. Så Mars hjälper oss här på det fysiska planet. Så är det så att Mars, det är också så att Mars handlar mycket om våran livsenergi. Så om ni tänker, Mars styr tecknet väduren, och väduren är det första tecknet ut på kartan. Så det handlar mycket om den här första livsgnistan, eller den här första energin som vi får in i kroppen. Så det är säkert kopplat till vår livsenergi. Och därmed också brist på livsenergi. Så är det så att du har en Mars i kartan som är kanske lite, jag ska inte säga dåligt placerad, men som kanske har väldigt utmanande aspekter, eller den kanske ligger lite mer i ett av de så kallade djupa husen och så vidare, så kan det vara så att just livskraften eller livsenergin är dämpad. Så mycket kopplat med fysisk överlevnad, livsenergi. Och tittar vi sen på Pluto, så hänger Pluto väldigt starkt ihop med transformation. Djup transformation inom olika områden av livet. Så Pluto står mycket för vår själsliga evolution och själslig transformation. Pluto hänger också ihop med vår kundalini-resning, eller det som vi kallar för kundalini-uppvaknande. Så som ni vet, ni kanske som är inne på det här eller som har läst om det här med kundalini, så startar den här kundalini-resningen alltid just i rotchakrat. Så där hänger det ihop med Pluto. Så den här energin som triggar igång rotchakrat och Pluto hjälper oss sen att rena och rensa, och att helt enkelt rensa bort allting som inte hänger ihop med vår själ och vårt livssyfte här på jorden. Så det här är kraftfulla och starka planeter. Yes. Vi ska gå vidare till sakralchakrat, men innan jag börjar med det ska jag berätta att just den här kopplingen med planeterna och våra chakran, det är ju energimässigt kopplat, så det verkligen är energi i de här planeterna som påverkar oss. Och det vet ni till exempel med månen, hur man kan uppleva månen, hur den påverkar oss. Det är så med alla planeter. Och därför finns det en direkt koppling. Dels har vi flödet genom alla chakran, så har vi en direkt koppling till just det specifika chakrat. Och beroende på hur planeterna stått då, exakt när du föddes med tecken och hus, så har det här en speciell indikation och påverkan för just dig. Och den kan man jobba jättemycket med. Det handlar inte bara om att ta bort blockering, det handlar om att skapa ett flöde och skapa det optimala för dig. Man kan säga att livsresan handlar väldigt mycket om att skapa det optimala för dig.
Så att det är ett fantastiskt redskap. Och som sagt, vi jobbar med energi, vi jobbar med healing, och sen finns det healing i de här planeterna i sig själv. Men sakralchakrat i alla fall, det är kopplat med Jupiter och Venus. Så här har vi också två planeter. Sakralchakrat står mycket för kreativitet. Det står också för sexualitet. Och då kan man tänka sig, varför har det den kopplingen? Men det har att göra med när man är liten, de första levnadsåren, då skapas väldigt mycket den här kreativa kraften. Och blir den blockerad kan man få problem sen också med sexualitet, och tvärtom, är man med om något som kanske inte är sexuellt riktigt, till exempel som barn, så kan det stoppa kreativiteten. Så det här är ett väldigt, väldigt viktigt chakra, och som sagt är lite gränslandet där man kanske inte kommer ihåg saker från barndomen. Men Jupiter då, det är en planet som skapar flöde och expansion. Och då kan man tänka att i sin renaste form när Jupiter går in här och jobbar med sakralchakrat, då blir det ju en fantastisk utväxling. Och vi kan verkligen ta till oss det här och få kreativitet och flöde med sexualiteten oavsett vilket hus och tecken är i. Så det är en fantastisk egenskap. Men är det dämpat, då behöver man gå in och jobba med det här jättemycket. Hur kan jag skapa flöde och expansion? Vissa kallar även Jupiter ibland turplanet. Vi använder inte det namnet i vardagen, men man kan använda det så man får det här flödet. På ett sätt får man lite tur i livet då. Det är det man upplever. Men inte automatiskt är det inte vår turplanet. Och sen går vi in på Venus då. Och Venus är kopplad med kreativitet. Och det är ju fantastiskt att ha det med sakralchakrat i sig själv, som är mycket med kreativitet. Det är kopplat med relationer, och det mesta av sexualiteten är ju kopplat med relationer. Och sen har vi också hur värderar oss själva. Och det är också någonting vi kommer in på, relationer. Hur värderar jag mig själv? Och det är så här att är man inte i en relation med en annan person, då är det ibland ganska svårt att värdera sig själv bra eller dåligt vad det än är. För att det är i mötet med andra människor som det här kommer upp. Därför vissa människor sitter någonstans, och vi ska inte värdera om det är bra eller dåligt. Men sitter man fritt från någon annan person hela livet, så kanske man tittar på det här lika mycket. Men när man kommer in i mötet med en annan person, det handlar väldigt mycket om hur vi värderar oss själva. Så att det kan ju vara i det sexuella, det kan vara i livet i helhet, men det kan också ha att göra med ekonomi. Så att när man jobbar mycket med kraften med Venus här och får den här självkärleken i sig själv och verkligen får den balansen i sakralchakrat, då känner omgivningen det, och också i nära relationer, intima relationer, så blir balansen väldigt bra, för då får man inte det här maktspelet när en är kanske liksom på något sätt högre och den andra lägre, utan man får den här balansen. Så att Jupiter och Venus kan göra underverk för sakralchakrat, men i sin dämpade form så har man en hel del arbete att göra. Precis, och sen kommer vi till solar plexuschakrat, och här har vi då planeterna Mars och Saturnus, och Mars har vi redan varit inne på innan, som ni ser, så det återkommer lite grann. Och är det så att ni känner att ni vill ha koll på de här, så skriv gärna upp dem. Vi kan också göra så att vi bifogar en, det kommer finnas också kopplat med en länk som ni kan gå in och titta på det här i informationsfältet, så att ni har de här olika delarna och titta på sen när ni ska kunna jobba med det, för det är lite rörigt när man hör det så här kanske, så kan man bara skriva upp det eller ha det utskrivet. Solar plexus chakrat då, som sagt, Mars och Saturnus. Så det är ju så att Mars handlar ju väldigt mycket om just våran viljekraft och våran styrka. Den här förmågan att driva oss själva framåt, att ta oss framåt, att vara i vår egen kraft. Så är det så, återigen, att Mars är kanske dämpad i födelsekartan eller har en tuff placering, så kan det vara så att vi känner att vi inte riktigt har vår energi, att vi inte riktigt har vår egen vilja eller kraft. Vi kanske lätt hamnar i situationer där vi gör som andra säger, vi kanske går in i medberoende och så vidare. Så här kan man jobba jättemycket med planeten Mars för att verkligen få igång den här viljestyrkan. Det här vill jag vill
skapa det här. Lite som det här barnet, du vet. Barn har ju ofta en ganska stark vilja. Det här vill jag, det här vill jag inte. Så det handlar om att väcka upp den energin i oss själva. Och just det här är någonting som jag själv har väldigt mycket erfarenhet. Jag har också en lite utmanande placering av min Mars i min karta. Så det här är någonting som jag har fått jobba väldigt, väldigt, väldigt mycket med för att få igång den här energin av att verkligen veta vad jag vill och att se till att jag tar mig dit och tar mig framåt i livet. Sen har vi Saturnus, och Saturnus är planeten för många olika saker. I det här fallet så handlar det mycket om det här med gränser. Det kan vara, Saturnus är mycket kopplat med det här med tid och rum, gränser. Så det handlar mycket om vad vi släpper in och vad vi inte släpper in. Så här handlar det mycket om det här med gränssättning. Och ibland kan vi behöva mer av den här energin och ibland kan vi behöva mindre av den här energin, beroende på hur vi blir formade och vad vi bär med oss, såklart. Så Saturnus kan vara bra ibland när vi behöver jobba med just lite det här som vi var inne på med Mars, att det här känns okej, men det här vill jag inte ha in i mitt liv. Att kunna sätta gränser och att på ett sätt separera oss själva från andra människor. I det stora hela så hänger vi ju ihop allt och alla, men i livet här på jorden så kan vi behöva faktiskt jobba med att just separeras från andra människor när någonting inte känns bra, så att du inte plockar in och får in alla energier som faktiskt inte du mår bra av eller som inte gynnar dig. Så den kan vara väldigt bra att jobba med om vi känner att vi behöver jobba med våra gränser och vår integritet. Det är ett viktigt ord här, att jobba med vår integritet. Så går vi vidare till hjärtchakrat. Men det är ju så här med planeterna, de är ju kraftfull energi, men den är inte subjektiv, den är objektiv. Så där kan verkligen hjälpa oss i den här läkningen. Vi människor är ju, varken om vi vill det eller inte, så är vi subjektiva. Det är en del av att vara människa. Och på det sättet kan man ju få ibland in saker som inte ska vara där, och det kan påverkas på många olika sätt. Men hjärtchakrat då, i alla fall kopplat till månen och Neptunus. Och hjärtat, ni vet ju det här med hjärtefrågor. Man väljer ofta väldigt kraftfullt med hjärtat. Så är det någonting du känner så här, det här vill jag välja i livet, så väljer man ofta med hjärtat. Och det är också kopplat med månen. Månen handlar mycket om hjärtefrågor. Vad vill jag göra med mitt liv? Det kan handla om vad vill jag jobba med, eller vad vill jag ha för relation med hjärtat. Så att månen påverkar det väldigt mycket. Och det är också kopplat väldigt djupt med våra känslor. Så att hjärtat är ju väldigt mycket med våra känslor. Och att vi då med våra känslor då väljer det som är rätt för oss. Och gör man det, då får man balans i det här hjärtchakrat. Och är det lite så här, men jag vet inte, men jag har ingen aning hur jag ska hantera det här. Då kan det också påverka så att hjärtchakrat inte fungerar på allra bästa sätt. Och då kanske man inte gör de valen som man verkligen brinner för egentligen. Så att månen och hjärtchakrat, stark koppling och jätteviktig. Och sen har vi Neptunus också, som är jätteviktig för hjärtchakrat. Och Neptunus handlar väldigt mycket om villkorlös kärlek. Och det finns den här kontakten också väldigt mycket andligt mot vårt högre universum. Så egentligen kan man säga att energin flödar väldigt, väldigt fritt. Och vi kan använda det här för att verkligen känna med vårt hjärta. Medmänsklighet för människor, Sverige, över hela jorden, att det finns den här förlåtande energi som är kopplad med hjärta. Men det kan vara så ibland, om det är helt gränslöst och inte finns något sätt att sätta stopp för den här gränslösheten, så kan det vara också att vi släpper in för mycket energi i det här. Så hjärtat blir inte vårt hjärterum, utan blir allas hjärterum. Och för att det här ska komma i balans så behöver hjärtat vara ditt hjärterum, och så kan du ge väldigt mycket till andra människor. Men det är din sacred space som du verkligen behöver ta hand om. Så det här med naturen så behöver man göra upp i sig själv. Alla människor är olika, men göra upp med sig själv med placering av den. Hur ska jag hantera min koppling med planeten Neptun, så att kraften, ödmjukheten, energin, intuitionen på det allra bästa sätt. Men inte så att jag bara är allas energi
helt enkelt. Precis, Neptunus är ju mycket allas energi. Neptunus styr ju tecknet fiskarna, och fiskarna är ju just det här tecknet som egentligen står för allting. Mm. Allt, hela havet, alla känslor, alla energier. Så många som har mycket av fiskarna i kartan är ju ofta otroligt bra på att känna just de här egenskaperna med medkänsla, förlåtelse, villkorslös kärlek. Men som sagt, man plockar in och plockar upp allting, vilket gör att man blir som en svamp som absorberar alla typer av energier. Som sagt, jag har fått jobba ganska mycket med den här energin på min egen karta. Jag ska inte gå in så jättemycket på min egen karta, men det här är ett väldigt bra exempel. Jag ska ta fram det, och det är just att jag har Neptunus i mitt sjunde hus, i min födelsekarta. Och sjunde huset är just huset för relationer, hur vi ser på omvärlden, hur vi hanterar relationer och så vidare. Och den här placeringen har varit min stora gåva och min stora curse, som man säger på engelska. Mm. Så det är fantastiskt, för att det visar och hjälper mig att få in mycket av det här med relationer kopplat just med andlighet, och det finns en väldigt andlig syn på saker, det finns en stor medmänsklighet och allt det här. Och jag tror att jag har en ganska förlåtande sida i mig själv. Det som har varit utmaningen har ju varit det här att jag har varit otroligt, otroligt öppen mot allt och alla, vilket har satt mig i väldigt, väldigt tuffa situationer. Otroligt tuffa situationer där jag har plockat upp energier som absolut inte ska vara i mitt energisystem, som jag har fått jobba med i många, många år. Så att det är det här som är lite nyckeln med Neptunus, att lära sig och bemästra Neptunus så att vi har gränser. Vi är inte gränslösa, utan vi har gränser, men vi behåller den här känslan av medmänsklighet, compassion, förlåtelse, så att hitta en balans här. Så Neptunus kan vara en ganska utmanande planet att jobba med, och det är inte så konstigt just att det tillhör hjärtat. Hjärtat är ju det här som vi många gånger kan ha mycket utmaningar. Hjärtat är ju kanske vårt starkaste energicenter. Mm. Antingen kanske vi är för öppna eller för stängda, vi kanske har blockeringar och så vidare. Så det är en viktig planet och ett viktigt chakra att jobba med. Ja, yes. Så kommer vi till halschakrat, och halschakrat hänger ihop med planeten Merkurius. Och det är ju så att Merkurius står ju just för det här med kommunikation, att förmedla saker, att fungera som en budbärare, att uttrycka sig, att göra sin röst hörd. Så allting som handlar om att verkligen uttrycka sig. Och det handlar inte bara om att uttrycka sig med rösten, att prata, utan det handlar om att uttrycka sin själ, att ge uttryck för sin energi här på jorden. Så det här är jag, det här är min dröm, det här är min väg och så vidare. Så allting som handlar om att uttrycka sig själv och vem man är hänger ihop starkt med halschakrat. Yes. Mm. Det som är intressant med det här också är, det är ju så att varje person kommer att vara så olika för beroende på er placeringar. Så Martina berättade om sin placering med Neptunus har påverkat henne, och min placering Neptunus har påverkat mig på ett helt annorlunda sätt, och med den bakgrund vi har. Och det är så otroligt viktigt när man är i nära relationer. Vi är ju en tvillingsjälsrelation, så att inte jag säger, men varför har inte du samma agenda med din Neptunus som jag, och tvärtom. Så nyckeln här är att jobba väldigt mycket på sig själv, och då kan man skapa balans i sig själv, med sin tvillingsjäl, andra människor och sen hela planeten. Så att det är en fantastisk möjlighet för personlig utveckling på hög, hög nivå. Mm. Vi går vidare till tredje ögat. Det är kopplat då med Venus. Och Venus är ju mycket vår feminina energi, och också det symboliserar vårt tredje öga helt enkelt. Och det här med symbolik, det är en sak, men det är också det att genom tusentals år av trial and error, man har tittat på det här med hur planeterna står, så har man verkligen lärt sig att det verkligen är kopplat med det tredje ögat. Så astrologi finns väldigt mycket symbolik, men det är också så att man har sett hur energi har påverkat, och till slut har man sett hur människor formas av det här på alla sätt och vis. Så att det, man kan säga det, förr i tiden var det vetenskapsmännen som jobbade med astrologi, och idag har det inte varit viktigt på samma sätt, men de går hand i hand kan man säga. Men i alla fall, Venus kan hjälpa till, du vet, den här kärleksfulla energin med relationer och den här ödmjukheten gentemot oss själva och också andra människor i förlängningen, gör att vi kan koppla upp oss med den här energin, tredje ögat, som också går till vårt högre jag och till universum själv.
Och det är ju så här att ju mer vi ser det här med ödmjukhet, ju starkare blir kopplingen med vårt högre universum själv, och ju mer får man in en väldigt balanserad energi. Det är så här att intuition, det kan man säga att på eller av, men sen är det också hur intuitionen används. Och använder man intuitionen med mer och mer med Venus energi, så kommer det öka ödmjukheten. Och ju mer man blir, man kan säga, objektiv hur man använder det här, ju mer kan man tanka ner information som faktiskt är inte bara för en själv, utan kommer att påverka människor omkring en och ens koppling till planeten själv. Så det finns så mycket att göra här. Tredje ögat och Venus energi, och ja, det är alltså evigt helt enkelt. Det är en evig utveckling varje dag för resten av vårt liv här, och så fortsätter det sen också. Precis. Och det som är så intressant också här, apropå det här med symbolik, det är just att om vi tittar på Venus, så är ju det den energin som är väldigt starkt förknippad med det feminina. Mm. Venus är det feminina, och Mars är mycket för det maskulina. Och tittar vi på Venus, den här feminina energin kopplat just med våra inre förmågor, intuition och så vidare, så kan vi också se just att när vi tittar på hur det ser ut i världen idag, hur det har sett ut, så kan vi se att den feminina energin har varit väldigt, väldigt, väldigt lågt prioriterad, väldigt nedtryckt, vilket innebär att intuitionen och tredje ögat också har varit väldigt nedstängt på många sätt. Så idag när människor mer börjar komma in i sin feminina energi, så kommer vi också i kontakt med vårt tredje öga, våra intuitiva förmågor och så vidare. Så att det är inte heller någon slump att det är kopplat just med det här chakrat, för att det står just för den här inre gudomliga kontakten med vår intuition, våra healingförmågor, och allt det här har som sagt varit väldigt, väldigt förtryckt under många, många hundratals eller tusentals år. Så det här är någonting som vi jobbar med. Vi jobbar mer aktivt, och vi hoppas att ni jobbar mer aktivt, att verkligen bejaka våran feminina energi, att gå in i våra feminina förmågor. Så när vi tillåter oss själva att vara i vår feminina energi mer, så hjälper det också till att öppna upp vårt tredje öga. Vi kan inte öppna upp tredje ögat när vi är ute och springer ett maratonlopp ute, utan vi behöver gå in i den feminina energin, i vår varande energi, att känna in, att ta emot. Då kan vi öppna upp tredje ögat. Så fantastisk koppling. Och sen kommer vi till kronchakrat. Och kronchakrat hänger starkt ihop med solen och med planeten Uranus. Och det är så att solen står ju mycket för vår fysiska manifestation här på jorden. Solen är kanske den mest lysande planeten i vårt solsystem. Det är mittpunkten, och solen hjälper till att leda oss framåt, och solen hjälper oss att verkligen ta ner vår själsenergi och göra ett fysiskt avtryck här på jorden. Så det handlar om att se vem man är själsligt, och sen helt enkelt vara den här energin, eller vara den här personen i en fysisk manifestation. Så på ett sätt kan man säga att kronchakrat är lite länken, det är det sista chakrat, lite länken mellan vår fysiska kropp och det gudomliga, och solen här är just våran koppling mellan de här olika delarna, där vi på i bästa fall, eller i den högsta energi, kan just få ner den här själsenergin, eller vem vi är på själsnivå, och föra ut det här i en fysisk manifestation. Så solen är såklart en viktig del att titta på. Det handlar också om hur vi ser på oss själva här på jorden. Vem vi är i detta liv, vem vi är, vår identitet. Det här är jag. Så det handlar också om hur vi ser på oss själva, och vem vi själva ser att vi är. Så det är också otroligt viktigt. Uranus handlar väldigt mycket om frigörelse, och Uranus är starkt kopplat till kronchakrat och hur vi ser på saker, programmeringar, föreställningar. Uranus hjälper till att bryta gamla mallar, att bryta gamla föreställningar, att bryta kollektiva trosystem. Så Uranus handlar jättemycket om frigörelse, att bryta, att verkligen att helt enkelt frigöras från gammalt. Så det är en väldigt
viktig planet såklart, och hänger mycket ihop med just hur vi ska bryta oss loss från de här kollektiva normerna och allting som vi har skapat, och helt enkelt hitta våran unika väg. Så hur vi kan gå våran egen unika väg. Så på ett sätt så hänger solen och Uranus ihop där ganska mycket, för båda handlar om att helt enkelt hitta vår identitet, vem vi är och hur vi kan nå ut det här på ett väldigt unikt sätt. Yes, vi går vidare till Chiron och kopplar med det tredje ögat. Chiron är ingen planet utan en asteroid. Och uttalar det rätt? Asteroid. Mm. Och jag tycker alltid det har varit så svårt att uttala det. Man har vissa ord som bara, men herregud, alltså det är så svårt att uttala. Men Chiron kallas också för wounded healer. Och det innebär att det finns en skada inom oss själva. Alltså ofta kopplat med rädsla, begränsningar, låsningar som vi behöver läka. Så där ni har ju Chiron, så finns ofta enorm potential att få fram de här healing gåva, intuitiva gåva, transformation, möjligheter. Men det är en wounded healer där, så man behöver fördjupa sig mycket i det huset du tecknar. Titta, vad är det för någonting som händer här som jag inte har riktigt ofta figured out? Och så när man verkligen kommer in på det och ser vad du behöver läka, så kommer Chiron användas. Så det är en omvandlingsenergi, en transformationsenergi från wounded, och då kan det vara att det verkligen inte händer någonting. Och när det här såret börjar läka, så blir det en enorm kraft. Och det vet ni ju själva, när man är skadad och har ramlat och knät är öppet och det är alldeles såret, så är det tufft. Och så märker man att man börjar få den här läkningen, och när man satt igång läkningen sen till slut så kan man springa igen. Och det är en fantastisk grej. Så att Chiron ska man absolut inte underskatta. Alla jobbar inte med det lika mycket. Vi jobbar jättemycket med Chiron. Mm. För den har så mycket kraft i sig själv. Och det är inte storleken på de här planeterna och asteroiderna som avgör, utan det är liksom energin, och alla har sin plats. Mm. De gör så mycket för varandra och alla har sin specifika kraft. Så det finns en, man ska säga, en kärlek i varje planet. Det finns inte någon mörk eller ljus planet, utan de har sin specifika plats. Och när de alla jobbar i den här rätta energin som de besitter, då blir det fantastiskt för oss, för vi kan utvecklas, och det är också överkoppling med allt och alla. Precis. Mm. Och det är också viktigt att säga det, att det finns inga bättre eller sämre chakran, det finns inga bättre eller sämre planeter, Nej. Det finns inga bättre eller sämre tecken, utan allting handlar om vilken energi vi väljer att använda. Så varje planet har en högre och lägre energi, varje chakra har en högre och lägre energi och så vidare. Så det handlar bara om att hitta den lite högre energin och bejaka den och läka det andra som är dysfunktionellt. Och ett bra exempel på våra tre lägre chakran och den lite mer lägre energin är ju just det som vi ser väldigt mycket idag, exempelvis när det har att göra med krig, och vi tittar på hur det sett ut bakåt i tiden när det gäller krig och så vidare, och den mänskliga evolutionen, så kan vi se att de tre lägre chakrarna har varit väldigt inblandade och har varit väldigt obalanserade. Så rotchakrat så mycket för fysisk överlevnad, sakralchakrat så mycket för sexualitet, och solarplexuschakrat så mycket för makt, kraft och makt. Och den väldigt låga energin av de här är just död, sexuella övergrepp och maktmissbruk. Och det är ju de här tre delarna tyvärr som man ser ut i världen där det är som mest obalanserat. Så alla chakran har sina lägre energier och sina högre energier. Så det är otroligt viktigt att veta, för ibland så kan man också ha en bild av att vissa planeter är negativa, men det finns inga negativa planeter, utan alla planeter har helt fantastiska egenskaper. Och ibland behöver vi ha mer av en planet och dess energi, och ibland behöver vi ha mer av en annan energi beroende på var vi befinner oss i livet. Så det är viktigt att veta. Ja, och bara att ha en öppenhet, för ibland är man inte öppen för man är stängd, för man tycker det är obehagligt, så man erkänner inte när man kanske har obalans med här. Var öppen för det här, titta på det här med öppet sinne när man tittar på den här videon, men också om vi gör en vägledning för er. Ha ett öppet sinne, för då tar man in energin och det man behöver läka. Det krävs ganska mycket mod, men
Ni kan alla självklart klara av det. Mm. Så känner ni att ni vill veta mer om det här och hur ni kan gå in och jobba med det här mer aktivt i kartan och hur det hänger upp med aspekter och så vidare, så skriv gärna en kommentar om ni önskar en del 2 här på YouTube, eller om ni skulle vilja ha att vi gör ett helt webbinar om detta, för det finns otroligt mycket spännande att fördjupa sig i. Och vill ni veta just nu mer hur det står till med era chakran kopplat med det som vi pratat om idag, så titta jättegärna på det här erbjudandet. Och vi har också ett annat vårerbjudande nu som är ett lite större erbjudande för dig som vill verkligen investera i dig själv och din själsliga utveckling. Ja, det var allt vi hade för idag. Så vi önskar er en fin dag. Hej då!